Pandemi eller inte, årets Rapidus-företag ska delas ut. Det är 20:e året i rad vi gör detta. Och som av en tillfällighet är det faktiskt på gångavstånd från Rapidus kontor på Stora Nygatan i Malmö. Häng med! Woo! Ja, vi har nämligen ljugit för er. Det är sant att ni ska vara med i Rapidus TV, men vi ljög om varför. Ja. Det är årets Rapidus-företag. Oj. Så vill du läsa upp varför ni är det? Ska jag? Nu ska vi se, nu tar ni mig på sängen här. Jag som ska... Every move you make, every step you take, they'll be watching you. Den känner jag igen, den här frasen här precis. Ja. För att med vad de själva kallar AI bygga helt nya möjligheter i syfte att vässa både stjärnor och icke-stjärnor. Men den intelligens som präglar både strategin och säljet är alls icke artificiell utan autentisk. Här är ett Lund-Malmö-företag som under radarn har expanderat på alla kontinenter och som investerarna nu snart kastar sina pengar efter. Och handen på ribban. Hur många framtidsföretag startade i en höjdhoppsgrop? Jan Wifstrand, juryns ordförande. Tack så mycket. Du började med en höjdhoppsgrop. Just det. Berätta. I Lund. Okej, Ja. Ja, nej, det var min son, han är före detta höjdhoppare och han... Som höjdhoppare tränar man väldigt mycket själv. Man har inte tränaren på plats. Och då vill man kunna se sig själv. Och det är väldigt svårt att spela in sig själv och hoppa samtidigt. Så då kom vi på idén att sätta upp en Axis-kamera. Och sen så starta inspelningen med sin mobiltelefon och sen hoppa hoppet. Och sen så kunde man gå tillbaka och titta direkt och analysera sitt hopp. Och det var så Speedio startades egentligen, kan man säga då. Vad betyder det för Speedio att bli årets Rapidus-företag? Ja, alltså jag vet ju hur många som läser Rapidus här i trakten. Så att, Jätteroligt för de anställda att få bli uppmärksammade såklart. Exakt. Och bra för Speedio att få synlighet lokalt också för rekrytering och så. Det är jättestora möjligheter. Ja, absolut. Att växa bolaget och hitta rätt kompetens är ju en av våra största utmaningar. Ja. Så att synas lokalt på det här sättet är jättebra för oss. Och för de som inte vet, vad är Speedio? Vad är det ni gör? Speedio automatinspelar sport för 2 syften. Och det är nästan bättre att Patrik beskriver de 2. Ja, vi ser till att man tar bort behovet av en kameraman för att spela in sport på video. Och vi tillhandahåller 2 tjänster, vi kallar dem för Speedio Play och Speedio Perform, som löser 2 olika problem egentligen. Speedio Play gör det möjligt för klubbar och lag att streama sina matcher, tjäna pengar på sina matcher och få ut sina matcher till fans och släktingar och föräldrar och så. Och Speedio Perform är då ett videoanalysverktyg som gör det möjligt för lagen att analysera sina träningar och sina matcher och bli bättre helt enkelt. Utveckla spelare och lag. Och de här 2 tillsammans är ju en jättestark kombination för att i princip alla lag i världen vill få ut sin sport till fans och alla lag i världen vill bli bättre. Så vi har ju i princip aldrig träffat någon i något lag som inte vill ha en tjänst så som Speedio. Men det här året har ju varit väldigt speciellt med pandemin och allt. Och de flesta har det ju gått dåligt för, men för er har det gått så otroligt bra. Ja, det har ju varit det kunde nog gått ännu fortare i sig, men vi har dubblat omsättningen i år. Ja. Och det som har hänt i år är ju att man har fått en medvetenhet om att vilja sända sina matcher eftersom man inte kunnat ha publik. Så att det har ju hänt väldigt mycket på den. Det har ju hjälpt till att växa vår Speedio Play-affär. Och sen var det ju många kunder som fick utmaningar med sin ekonomi i hela världen. Så det gjorde väl kanske att det gick lite långsammare än vad det annars hade gjort på vår Speedio Perform-affär. Men ändå så lyckades vi ha en bra tillväxt. Ja. Hur ser ni tillbaka för er del och företagets del på det senaste året?
Ja, det var ju utmanande och framförallt ovissheten under våren och sommaren förra året. Det var ju helt osäkert vad som skulle hända. April, maj var ju... Verkligen. Det hände ingenting. Det var dött, kan man säga. Och vi utnyttjade den möjligheten till att komma ut väldigt snabbt och gjorde väldigt många webinars där vi berättade om Speedio för kunder. För helt plötsligt så hade kunderna också tid. För i vanliga fall så spelar de ju sina säsonger under den tiden. Men det gjorde de inte nu, utan nu var de ju i princip lediga. Satt hemma bakom datorn. Så då fick vi väldigt bra kontakt med många potentiella nya kunder som vi sen kunde omvandla en del till nya affärer. Vad skulle ni säga är nyckeln till er framgång? Ett duktigt gäng programmerare från början, tidigt. Och att vi, skulle jag säga, framförallt. Men sen dessutom att vi tog ett par väldigt viktiga beslut väldigt tidigt som var lite nästan obekväma. Det ena var att vi ska inte bygga egna kameror. Vi köper kameror från Axis och installerar. Varför var det viktigt då? Nej, för att annars har man hamnat i att det hade blivit fokus att bygga kameror. Nu byggde vi tjänster. Och det andra var att vi bestämde också väldigt tidigt att vi skulle lägga allting i det berömda molnet. Inte ha några lokala datorer eller annat på arenorna, utan bara kamerorna, nätverksbaserade kameror på arenorna och allting i molnet. Och det var ju också en utmaning där i början, för att för 5 år sedan var internet på gränsen till att det räckte till, så att säga. Men idag är det ju helt rätt beslut. Kamerorna blir bättre och bättre och bättre från Axis, och det är väldigt glad att vi inte behöver hålla på och utveckla nya kameror. Och för det andra så är internet på en helt annan nivå idag. Det är väl det. Ja, verkligen. Och de här 2 sakerna har gjort att vi kan fokusera på att vara ett mjukvaru- och tjänstebolag. Inte fokusera på att utveckla hårdvara och elektronik och mekanik och så. Utan all vår investering, all vår energi går ju åt att utveckla vår mjukvaruprodukt och vår tjänst. Och det ska jag säga, det andra som jag tycker har varit en nyckel till att vi har lyckats så bra, det är att vi har ett väldigt stort fokus på produkten. Alla på Speedio pratar och tänker på vår produkt och hur den uppfattas och hur den används och hur den kan bli bättre. Och jag tror när Patrik säger produkt menar han att det ska inte vara... Det ska vara man ska paketera det så det blir så enkelt som möjligt för vilken klubb som helst som bara tar det. Man ska inte behöva anpassa den så mycket. Väldigt hårt paketerat och lättanvänt. Liksom. Ja. Och trots att det har gått då väldigt bra, vilket vi uppmärksammar här och nu, så har ni inte riktigt börjat gå med vinsten. Nej. När planerar ni göra det? Ja, det beror på lite grann hur snabbt vi vill komma ut på marknaden. Just nu så kan man säga att jag nämnde det att det finns 5 miljoner arenor ute i världen som förväntas och som jag tror att de inom en 10-årsperiod kommer att ha den här typen av tjänst. Så det är en fråga hur snabbt vi vill komma ut och snäva åt oss den marknaden. Och vill man vara aggressiv så måste man investera, och vill man inte vara så aggressiv så är det klart att då kan man ju skapa ett bolag med vinst relativt snart. Så det är svaret. Det är inget bra svar, men det är det bästa jag kan ge just nu. Och vad tänker ni om framtiden? Vad blir nästa steg? Ja, men vi ska fortsätta vår tillväxt. Det är det som är planen ju. Och fortsätta att växa med båda de här 2 tjänsterna, Speedio Play och Speedio Perform, tillsammans. Och nå ut till så många klubbar och lag och ligor och mediebolag där ute som möjligt. Och hjälpa dem att automatisera inspelning av deras matcher och träningar. Och nu har vi alltså varit och lämnat diplom och presenter till årets Rapidus-företag Speedio. Hur har juryarbetet gått till i år, Niklas? Ja, det som varit speciellt är ju att vi inte har kunnat träffas, utan det har enbart varit videokonferens och det har varit väldigt mycket eget arbete jämfört med tidigare år. Och påverkades urvalet av pandemin någonting? Absolut. Vi har ju alltid en ganska stor bruttolista med företag. En del har vi tittat på tidigare och känt att de här får ligga till sig ett år.
Och nu märkte man ju att det fanns både sådana som det stannat av helt för på grund av pandemin och sen fanns det sådana som i praktiken dragit nytta av det, och Speedio är ju ett exempel. De ställde om väldigt snabbt och till att anpassa sig till den värld det är nu. Och apropå det, hur kom ni fram till just Speedio? Vi hade ju en handfull företag vi tittade på det sista, och jag tror att det som kanske avgjorde mest det är att Speedio har även under 2020 fördubblat sin omsättning. Och vi fick ju faktiskt ett kvitto på att vi hade rätt nu när Financial Times gjorde sin lista med de 1000 snabbast växande företagen i Europa. Och på plats 119 i hela Europa finns Speedio, och det är etta i Öresund. Och det hade vi ingen aning om när vi bestämde oss, så det var ju mer att vi tänkte nog rätt där. Nästa år så ska vi fira Speedio och 2021 årets Rapidus-företag på vår födelsedagsfest den 24 januari. Precis som vanligt hoppas vi. Så vi ses då. Det gör vi.